detta. Ni är enda tjejparet kvar. Ja, men det är helt galet. Jag sa det till Alex. Han är ensam kille och jag är ensam tjej. Men det betyder att... Alltså det är sjukt. Vi kvinnor måste rösta på kvinnor, tror jag. Verkligen. Alltså det är, nu är det tjejkampanj här på gång. The girls support girls. Nej, men nu är det på riktigt alltså. Ja. Eller vad säger du? Ja, verkligen. Om ni inte gillar mig så rösta på Alex. Ja. Men okej, ni har ju dansat ganska länge nu och sådär. Hur går det med kroppen? Ja, men den här veckan har kroppen mått bra. Mm. Alltså det är som att den har liksom kommit in i en andra andning och bara okej, nu fattar jag att det är lite hård träning och liksom nu är vi vana. Kan det vara så? Ja, peppa, ta i trä. Ta i trä. Så. Men vad skönt, rebenen, de... Ja, men jag känns tror... okej, va? Ja, men lite bättre. Alltså, ja, nu när du säger det, jag har liksom inte ens tänkt på det. Men det känns bra. Allt känns bra. Men du hade killen här också, eller? Ja. Han har redan gått hem till Arnold. Ja. Vadå, har jag gått härifrån? Ja, han är snabb. Ja. Men vad säger han då? När du snackar om Ryan, Alexander... Nej, men han är väldigt trygg i sig själv. Så det är lugnt. Han tycker bara det är roligt. Ja. Hoppas jag. Såklart. Och när du är så här snygg och du också såklart. Men tusen tack. Vi ses nästa vecka. Alexander och Margot alltså.